Hur skapar vi ett hållbart samhälle? Ett samhälle där varje människa växer genom kunskap, insikt och delaktighet. Vår idé och verksamhet är starkt förankrad i demokrati, jämställdhet, humanism och hållbarhet. Och det här är vår vision. 1. Genom att vara en drivande kraft möter vi föreningslivets behov av bildningsaktiviteter och ledarskap. Där vårt fokus ligger på föreningens och det lokala samhällets utveckling. 2. Vi ökar verksamheten för de människor som idag har begränsade möjligheter att delta. Med bättre förståelse och effektiv kommunikation når vi de som idag står utanför. 3. Hos oss möjliggörs integration, inkludering och etablering. Om vi är aktiva och lockar fram drivkraft skapas motivation till fler engagemang. 4. Folkbildningen måste vara tillgänglig för människor med funktionsnedsättning. Ett större inflytande över det egna livet leder till en starkare demokrati. För att nå dessa grupper ställer det krav på vår organisatoriska utveckling. 5. Digital utveckling i hela organisationen är viktig. Intern kompetensutveckling stärker möjligheterna för en digital folkbildning. 6. Vi ska alltid finnas där för att svara upp mot grundorganisationens behov och planer. Därför erbjuder vi ett rejält stöd och driver dialogen för en ökad rapportering av verksamheten. 7. För att utveckla fler goda möten stärker vi cirkelledarens kompetens, engagemang och lojalitet genom utbildning och tydlig uppföljning. 8. Vår organisation präglas av gott ledarskap, inkluderande organisationskultur samt engagemang, vilket möjliggörs genom att ständigt ifrågasätta och fortbilda hela organisationen. 9. Via analys och fördelning av resurser utvecklar vi verksamheten och breddar intäktsbasen. 10. Vi stärker insatserna för innovation och förnyelse, då vi ökar resurserna och belyser våra framgångar med samarbetspartners. Genom den strategiska planen ska vi 2025 engagera minst 242 000 människor. Tillsammans ger vi varje människa möjlighet att växa.